Jag heter Johanna Frändén och jag är sportjournalist. Ja. Nu tänkte jag utmana dig i att skriva objektivt. Och då tänkte jag att du ska få skriva om någonting som jag själv gärna hade velat göra. Nämligen när Sveriges damlandslag i fotboll tog VM-silver 2003. Detta är en av de absolut största svenska fotbollsframgångarna överhuvudtaget. VM-finalen mot Tyskland 2003 var otroligt spännande. Men då var jag faktiskt inte journalist själv än, även om jag hade börjat tänka på att jag kanske skulle bli det. När jag senare pluggade journalistik fick jag lära mig att skriva objektivt. Och den allra första artikel som jag publicerade i en tidning handlade faktiskt om damlandslaget i fotboll. En grundläggande texttyp inom journalistiken är referatet. Det är en väldigt bra text att öva sig på om man vill lära sig att skriva objektivt. Därför tänkte jag att du nu ska få skriva ett referat om det jag drömde om att få bevaka, alltså damernas VM-silver 2003. Lyssna nu noga på min berättelse om VM-silvret och anteckna gärna. Och sen kan du alltid gå tillbaks och lyssna igen. Okej? Okay? Är du med? Fotbolls-VM för damer 2003 spelades på hösten i september och oktober i USA. Men det var ändå sommartemperaturer under de allra flesta matcherna. Flera av Sveriges matcher gick på tv mitt i natten hos oss och ändå slog landslaget tittarrekord på svensk tv. Under gruppspelet och fram till finalen slog Sverige länder som Nigeria, Brasilien och Kanada. Stjärnorna i det svenska landslaget på den här tiden var Hanna Ljungberg, Victoria Svensson och lagkaptenen Malin Moström. VM-finalen mellan Sverige och Tyskland var en av de absolut mest spännande fotbollsmatcher jag någonsin har sett. Efter 90 minuter då, full tid, stod det 1-1 och matchen gick till förlängning och skulle avgöras med golden goal, det vill säga första målet vinner. 7 minuter in i förlängningen gjorde Tyskland mål och blev alltså världsmästare. Sverige fick nöja sig med VM-silver, men när de kom hem till Sverige så hyllades de som riktiga mästare. Fick du med allt viktigt? Om inte, lyssna igen och lycka till!